nu jävlar. Du verkar inte tycka nivå 7. Nej. Jag Slusk skickat ett meddelande till mig 6 i morse. Min tjej spelar på politiskt varje kväll, men så trött då. Det går alltid åt helvete. Ja, men det är bra, då vinner hon. Isaksson tjänare. Och jag har faktiskt plockat fram den här kontrollen idag, för att det här styrkorset var lite sladdrigt igår, som ni kanske märkte. Så idag har jag fan gått all in. All in. You poke the dragon, it's super effective. Dragon takes 100 damage, skriver The Burk. Tippex fortsätter. Det tycker jag. Ja, just det. Är det någon som ska bevisa att de är bättre än mig idag också, eller? Och spela Tetris samtidigt. Som sagt, det här skall fan klaras av idag. Ja. Såklart det var kontrollens fel. Kör lite nybörjartabbar här i början, så blir det bättre. Jag säger inte att jag kommer klara av det på första rundan, jag säger att jag kommer klara av det idag. Helt enkelt. Edlund the Swede, vi är lite oh, timern. Fan, jag var så het på Tetris idag, så att det är. Förra veckan uppdaterade min vän att Tetris Battle Guide till Super Famicom, ett av de bästa Tetris-spel jag någonsin har kört. Låter bra, farbror Barbro. Ett av mina favoritpusselspel genom tiderna är Puyo Puyo Tsu på Super Famicom faktiskt. Det är pusselspel deluxe. Sen kan jag tänka mig att du saknar funktioner. Ja. Det här med att byta ut en pusselbit då är inte helt dumt alltså. Det märks ju att de har tänkt till när de la till den effekten. Eller funktionen kanske det heter. Alltså hur bygger Karn åt helvete Bad Breaks? Det får lite spänning också. Tack för, tack Geek och Tippex för bitsen. The bits. Men du vet, Bad Breaks, målet är ju inte... Eller för fan... Huvudsaken är ju inte hur jag bygger, bara jag går i mål så vinner jag ju. Den sätter vi fan där. Jag får ju inte bonuspeng för att jag bygger. Kolla, det är så chill det här nu. Åh, oh, fuck. Vi sitter den där. Emily jobbar ju som vanligt på de här onsdagskvällarna. Klockan är igång. Vad är att gå i mål? Just det skulle vi ta. Puyo Puyo Tsu finns på Saturn också. Tetris har 2 cutscenes. Man ska nog inte kalla dem Tetris eller creditskärmar, för det här är ju faktiskt cutscenes. När man får se en raket som åker iväg. Detta får du se när du har nått... fan. När du har nått 120 000 i game A och när du har klarat av nivå 9-5 i game B. Så det är helt enkelt det som ska klaras av. Den här lägger jag lite sporadiskt där bara för att jag inte här fick nå annan bra idé. Så bygger vi ett nytt, en ny öppning där. Du lär ju bränna av lite bitar i höger. Ja, men Tetris och den fördröjda chatten blir ju grymt bra. För hon sagt att jag kunde trycka upp på bitar. Ja, för fan Olof. Jag gjorde lite missar igår och la bitar snett, just tack vare att den funktionen saknades. Oh, nej, fan, vi är safe här nu alltså. Det är viktigt att vinna, det är viktigt att delta. Frukt och annat godis och så vidare. Eller hur? Visst finns, alltså det finns väl någon funktion Bad Breaks, man kan stänga av den här fördröjningen, men det kommer ju typ massa varningar om att chatten kan, eller att det ska buffra mer, så att jag har säkert inte den internetlinan det krävs. För att det ska gynna min screen. Jaha. Ja, alltså jag är, oh jävlar, fan. Jag är jävligt basic när det kommer till Tetris. Jag
besitter inga mästerliga kunskaper i det här spelet. Jag gör nog mycket fel som folk ser hela tiden, skulle jag anta. Men återigen, det går nog bra det här idag. I got a good feeling. I got a good feeling. Jag tror nog att de flesta i chatten är vassare på Tetris än mig. Utan att överdriva. Nej, fan. Ah, ja, skitsamma. Det får bli sådär. Om vi spelar lite Tetris online och kanske tävlar lite folk, vad ska man köra då? Kanske inte för advanced. Ja, förmodligen Mad Rex. Som sagt, jag är ingen Tetris-mästare. Men vad spelar det för roll? Jag ska bara ha dubbelt så mycket poäng som jag har nu. Fanns Tetris online-läge i Tetris DS? Jag vill nästan minnas det, för Tetris DS är förmodligen den bästa Tetris-versionen enligt mig. Men du är förmodligen bättre än 98% på Dragon's Lair, det kan stämma. Slut. Jag spelar på jobbet och kommer över 100 000, dock satt i 20 minuter. Ja, alltså de 40 minuterna jag spelade igår var ju också, bara det var ju pinsamt att det gick så jävla snabbt. Men det kan ju inte riktigt, det kan ju inte riktigt hjälpa att klockan rullar snabbt. Men generellt sett så verkade folk tycka det här var ganska tråkigt att kolla på igår. Jag var mest jävla glad över att slippa Robocop, så jag satt och stornjöt, spelade som en sopa och det spelade ingen roll, för jag behövde inte spela någon mer Robocop. Jag kommer aldrig spela den här jävla Robocop. Wow, igen alltså. Fan, ska jag bara göra sådär. Nej. Fan. Massa jävla Twitch-inställningar. Tetris DS tycker jag också är de bästa versionerna. Och ja, det har det där. Fanskap GB. Det är hypnotiserande kul att kolla på. Ja, men alltså det, Så länge chatten sitter och snackar skit och så länge det händer något, så fan, det här är ju 1000 gånger roligare än vad det där jävla Mario, fuck, det här jävla Mario och Yoshi, alltså, vilket jävla, till och med Infested Rich satt och kollade på den streamen och tänkte så här: fan, det ser ju rätt bra ut ändå, Mario och Yoshi, så jag måste prova det. Han slängde igång det på sin NES och tänkte att nu jävlar, det här ska bli kul. Han stängde av snabbare än vad ni ens kan ana, för han tyckte det var så jävla dåligt. Jag måste ju pausa ibland för att läsa chatten. Bad breaks. Jag hinner ju inte med. Ah, fan, det var ju synd att den kom nu. Men jag ska inte gamla. Jag fick rådet igår att spela lite mer safe för att lyckas i det här spelet. Oh. Ja, men det var med bad breaks. Tänk, alltså, du inser att jag aldrig har spelat Quirk mer än att provat spelet, va? Så du kan ju ana hur jävla dålig jag är på det. Och hur mycket du ska skälla på mig när jag spelar Quirk. Så det är bra att du får lite uppvärmning. Du. Fan. Zam. God kväll, Might Mu. Ja, jag är väl hyfsat konfident på det också, Olol. Som sagt, jag
Jag skyller på den här tröttheten igår och grejer som jag hade. Streamar ju en timme senare. Och för er som missade informationen igår, jag kommer förmodligen börja sporadiskt streama lite utanför Project Gameboys tidsram. Men med det sagt så kommer, så länge jag liksom inte gör någon drastisk ändring i mitt liv, som att exempelvis få ett nytt jobb eller whatnot, Project Gameboys ordinarie tider kommer alltid vara tisdag, onsdag, torsdag 18 till 21. Ser ni att jag går online någon annan tid och jag inte har skrivit ut detta på exempelvis Twitter eller Discorden, då kommer jag random spela andra spel som jag bara är sugen på. Just nu har jag fått för mig att jag måste klara av Battletoads in S. Jag satt och spelade lite helgen och lite igår och fan. Så går det när man sitter och babblar. Och så insåg jag att fan, det är mycket roligare att spela när folk tittar på ju. Så närmsta tiden då, förutom nu på söndag när min partner special är, ser ni att jag går online så är det förmodligen Battletoads jag sitter och nöter. Hör du många muggar? Vesper, det blev i alla fall där första batchen så att säga. Vart ett, jag tror det var 30 plus beställningar. Och det var ju i snitt säkert så här 1,2 mugg per beställning. Det går det ju sakta men säkert åt helvete det här alltså. Ah, nu går det för fort för mig. Nu går det för fort. Fan, jag har gjort för mycket små bitar här och var. Nej, nu fallerar det! Men finns det en större raket än den där? Tjena Obas! Det där är ju en av raketerna. Men här, jag fick en bild från Rickard igår. När han hade nått över 120. Men är nästa raket större? Nu ska vi se. Den på B är större, ja. Ska jag köra igen eller är det där klart? Jag har ju en bild på Rickards raket här. Kör killscreen som goal. Raket på A, rymdfärja på B. Jag vet inte. 120 var ju det som hade rapporterats. Men det där var ju raketen. Det var ju raketen. Vi nöjer oss där, tror jag. Reglerna var att raketen skulle synas efter 120 000 poäng. Men det där var ju raketen. Det kan vara 100 000 också. Ni såg ju, det var en helt annan prestation idag också. Raketen får du när du kommer över 100 000. Om ingen kan motbevisa slusk så...
Alltså jag visste inte. Jag såg en genspel på AB på YouTube och nådde han inte heller 120 000. Halv GG, ja men precis. Det är, nu ska vi gå i mål här på 9-5. Och det här. Här är det bara att sitta och bygga till man får den här gyllene omgången. När allting helt plötsligt klaffar. Så det kommer ju vara flera som bara skiter sig på raken. Nej! Fan, det hade jag ju perfekt. Nej, whatever. Kanske 120 man börjar på 9. Nej, jag vet inte fan alltså. Rickard! Med den dagliga 20an. Rakethype, skriver han. Rakethype indeed. Det vart väl lite antiklimax där kanske, men... raketen var där. 100k för raket, tror jag. Ja, det verkar uppenbarligen så. Målet här är att röja 25 lines på den här hastigheten. Skitsamma. Så det innebär att man kan ju spela igenom nivå 00, 01, 02, 03, 04, 05 upp till liksom 303. Men 95 är ju svårast. Eller det är svårast. Så klarar man av den så anser man det klart. Och som sagt, jag kollar ju på hur TMR satte sina regler. Och det var så här TMR gjorde för att klara av Tetris. Så då kör jag också på det. Nej Rickard. Så mycket poäng fick jag aldrig igår. Jag tror jag toppade på... eller någonting sånt där. Nej, det är okej. Geek. Digitype Sorcery med en poke. Poke. Nej. De långa är bra att lägga vårt med. Ja, det stämmer, Bad Race. Nu är det fan reset alltså som gäller. snygg kommentar, fanskap. Det här tycker jag att Dr. Mario gör bättre också med sina virus. Helt klart. Det här
spelläget. Kolla här. Jag trodde det var 4. I am learning. Hello, Gwelmin, och välkommen till streamen. Det låter som en bra magkänsla där, Cell, tycker jag. Målet är att klara av 9-5. Man ska klara 25 lines. På den högsta svårighetsgraden, på den högsta inställningen, på whatnot. Men det är ju rätt RNG här, vad som händer. Köpte 10 och 3 panpizzor. Det tycker jag. Det låter en riktigt fin diet. Jag tryckte lite kakor innan projektet. Det var fint också. Jaha, Bad Breaks. Det hade jag ingen aning om faktiskt. No idea. Vad säger du? Nästa gång, byt musik. Vi tar och byter musik då. Men 9-5 är högsta default. Okej, okay. Kake. Det var såna här... Nu ska vi se, game. Nej, fy fan. Fan heter de? De ser ut som wafers, men... De ligger i en stor påse. Bam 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 bam. Jag var så riktigt i höst börjar klara maten, kör ut i vårt postnummer. Grattis Gwelmin. Jag har aldrig haft någon sån här tjänst igång, men jag förstår att det är bekvämt att få mat och recept hemkörda. Fan! Jag tryckte select Bad Breaks. Jag tryckte åt lite olika håll där. Jag verkar inte hitta någonting som funkade. Det är inte bara recept, det är färdig hemlagad mat som bara värms på. Oj. Då förstår jag. Nej, fan. Jävla skit, rent ut sagt. Nej. Åh, jag var beredd på en animation. Fan. Alltså det här modet är ju bara en grind. Man får ha lite tur med RNG, lite tur med bitarna, lite tur med whatnot. Fy fan. Jag har spelat väldigt lite Tetris på NES. Det är mest Gameboy-versionen och det här som jag snackade igår som jag hade när vi växte upp. Som heter Brick Game. Du är snabba. Oh, jävlar! Vilket mästerligt Metroid-hål det där var.
Ja, jätten. Jag tryckte några såna innan det var dags att sätta sig och spela Gameboy. De är godare än wafers faktiskt. Eller faktiskt, det är väl allmänt känt kanske. Vad vet jag. Vad blir det sen då? Det blir för fan Gremlins efter det här. Lite plattformsspelande. Grädd, stuvad pytt. GLHF, Gwelmin. Famicom Tetris. Nej, fan, det där var ju bajs. Nu då. Kör du nästa vecka också, sen 2 veckor. Yes, precis, Ono Spyware. Dock, Emily kör på måndag. Jag kör på tisdag, onsdag. Och på torsdag streamar vi inte. Torsdag, fredag blir det. Så 2 dagar nästa vecka. Sen blir det 2 veckors paus. I alla fall från Project Gameboy. Men som sagt, det kan... Ja, jag snurrar bara med en knapp. Det kan bli någon sporadisk stream här och var från. Jag är för trög slusk för att snurra med bägge knapparna. Men jag förstår innebörden av det, att man vrider dem åt olika håll. Där vann jag Game On, men du vann Game On. Snyggt jobbat, Rickard. Jag har inte Emily som sitter här och skäller på mig. Det är därför det går dåligt här. Nej, absolut, det är samma. Då missar vi bara nästa vecka också då. Yay. Jag har 2 hundkurser från mig nästa tisdag och torsdag. Ja, precis. Kul att höra, Spyware. Ni har ju bra, när jag säger raid attendance. Men... nej, vad fan. Ni fattar vad jag menar. Bra DKP, eller hur? Nej, fan. Och sen resa musiken, men jag tycker... Får man DKP av att glo på streamen? Visste du inte det, Chris Type Sorcery? Skulle haft en sån här bonussystem. Hello Indy, welcome to Tetris! I've cleared game A, but I need to clear game B as well. Clear the 25 lines. In the highest mode of game B. Ja, nu får du fan komma en Tetris alltså. Fuck. Jag visste att det var en gamble. Jag visste att det var en jävla dålig gamble. Sämre än skolmaten.
Det är en del som har så man samlar poäng per game. Det är en del som har så man samlar poäng per game. Men jag gör annat för det. Ja, jo men det! Fan! Nej! Yes. Fan, bad breaks. Hade jag snurrat den tillräckligt snabbt där så hade det ju gått alltså. Lyckligtvis kan jag inte räkna till 5. Planera bitarna lite mer och inte bara slänga dem hejdlöst där jag ser första bästa öppning. Fan vad många långa jävlar som kommer. Fan, vi hänger den så att... Kan jag få en sån här jävla L-bit nu, eller? Tack. Det här är bra. Så trycker vi upp handen. Så lägger vi en sån där. Stoppa bara de här borta för att få bort dem. Det var en jävligt dåligt placerad bit. Fan! Tjena Nintendo Mårten! Välkommen, välkommen. Men ni såg, om jag brydde mig en smula så gick det ju bättre. Jag klarade precis, men för min del så funkar det bara att ta en line i taget. Jo. Man ska väl liksom ta det lugnt här. Och lite tur ska man ha. Jag vågar inte börja spela Gremlins, det skulle vara svårt. Så jag sitter och spelar det här istället. Så, nu kör vi det här då. Den här genomtänkta stilen igen, där vi planerar varje bit istället bara för att lägga ut. Fan, jag såg att det... Så. Fokusmodell. Tycker du att jag är Twitch George Costanza alltså? Ja, eller hur, Werewolf? Du trodde det skulle bli Gremlins ikväll. Never in my life. Fokus, va? Hiro kan inte läsa. Vad har jag missat, Edlund? Hänger den där? Fy fan, två platta bitar på raken.
Tror du det där man kallar för level up? Jag vet inte varför jag försöker bygga Tetris här. Det är så roligt. Varför kom den där jävla biten? Och så kom en till sån. Bra jobbat, Simbo. Nej, men vad fan? Jävla pissbitar jag får! Som jag inte kan göra någonting mer för stunden. Är alla bra på Tetris här? Jag skulle verkligen... En focus emote är ju ingen dum idé, Ina. Men kolla här. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra med den här starten? Ja, jag dog. Jag blev game over. 1000 poäng innan på game A. Och sen så failade jag 2 lines innan på game B. God kväll, Frasse! Välkommen till Tetris. Alla är så besvikna på mig. Ja, det var Tippex. Fan, ni har ju samma färg på namnet.
Ursäkta Tippex och ursäkta Ina. Ja Tippex, en focus emote. Här är ju bara någon enstaka prenumerant borta. Tack, Richard, så sorry. Behöver du ett ansikte för att ta The Rock? jag ska höra av mig till The Rock och fråga om han vill vara min focus emote. Så, nu ska jag inte försöka bygga Tetris här igen som jag gör hela tiden. Medan det är poke raid i chatten. Jag stoppar den där borta, bara för bra med skiten. Och så fortsätter jag inte grida. Jag lägger den där. Vi lägger den där. Vi fortsätter att inte grida. Vi plockar bort allting sakta men säkert. Jag stoppar den där bara för att inte grida. Inte grida, inte grida. Det är det enda jag behöver tänka på. Så fortsätter vi inte grida. Vi lägger den där helt enkelt. Det där hade jag aldrig gjort. I vanliga fall. Och så lägger jag den där. För jag ska fan inte grida. Så kommer en lång jävel till alltså. Vi lägger den där. Ingen grid, ingen grid. Och den där ligger ju fint där. Så lägger vi den där. Här gridas inte. Vi lägger den där. Vi stoppar den där. Vi lägger den där. Ingen grid, ingen grid. Vi lägger den där. Så lägger vi den där. Är den till? Nej. Ta-da! Här kommer den! Space Shuttle! Tack för att ni hjälpte mig att övervinna Game 9, eller vad säger jag, Game B. Helt enkelt. The Space Shuttle is real. Och det är dags att börja spela Gremlins. Jag vill inte säga snyggt spelat Vesper, jag vill säga spelat. Ja, lite slusk faktiskt, lite slusk. 25 bit för varje linje. Congratulations! Foto på det. Här får vi statistiken, oj oj oj. Timen är stoppat. Det svåraste var inte grida, eller hur? Det svåraste var att inte försöka spela som vanligt. Där har vi Tetris. Check. Virus var ute med hunden. Såklart. Vad annars? Det firas med poke på dag. Tack alla som pokade under den sista rundan. Vi gör väl så här. Jag ska bygga nästa stream. Nu ska vi se. Vi skriver så här. Jag 25 Gremlins hype från Senus. Inte enda Tetris svagt. Det var ju det som var det hemliga vapnet. Det här har ju blivit min favorit när det kommer till att bygga streamen alltså. Helt klart.